Desert Island. I år får alla följa med. Missa inte när 8 reseledare gör allt för att uppfylla svenskarnas förväntningar i sin drömresa till Phuket. Långdistansförhållanden i reseledarbranschen är väl kanske inte de som har funkat allra bäst. Ja, har ju hopp. Det finns ju hopp ännu. Varför inte? Man kanske träffar sitt livs kärlek här nere. Semestersvenskar, premiär onsdag 14 januari i TV4.